Med sömlösningen till olikheterna med hjälp av figuren. Så f av x är lika, är större än 0. Det betyder att det är positivt, alla positiva i f av x. Så ser vi att här är det 2, 3, 4. Så det måste vara x är större än 4. Därför att den går. Ska jag ta en penna så att ni ser det. Den går så här. Så. Den där är positiva. Och x på den är det hållet. Okej. Okay. Jag tar bort det sista så att vi ser bara. Okej. Okay. Den andra är g av x är större än 0. Det betyder att y är positiv. Så vi pratar om den här istället. Vi pratar om de där i. Okej, och x på den är det hållet. Tar bort på den också. Det betyder att vi har x är mindre än 1. Okej. F av x är större än g av x. Det betyder att de är lika i den här punkten. De är lika i den punkten. Men sen f av x blir större. Så det betyder vi pratar om från det x:et och större. Jag ska ta bort den också. Jag vill bara visa det. Det betyder att vi har x är större än 2. Okej. Okay. G av x är, adderande 2 är mindre än 0. Om vi tar minus 2 till båda led så har vi g av x är mindre än negativ 2. Och om vi ska titta igen, mindre än negativ 2. Då pratar vi om g av x, då pratar vi om alla i här. Och vi pratar om x som är det hållet. Okej? Okay? Från 2 och större. Jag ska ta bort det också. Denna. Det betyder att vi har x är större än 2. Okej. Okay. Kanske har jag glömt att säga att den här är negativ 2. Vi pratar om den där. Y är negativ 2. Här. Mindre. Det betyder att den går ner ännu mer.